välkommen till Morningstar. Såg du att det var en pulka där? En svart, snygg pulka. Men inte är det någon snö här och nu. Kom, jag ställer upp den. Den är alldeles smutsig. Jag ställer den här. Där kan den stå. Man kan inte åka pulka när det är ingen snö ute. Man måste göra rätt saker i rätt tid. Det är ganska viktigt det där. Pulka åker man när det är snö. När det inte är snö får man hitta på andra saker. Ibland kan det vara så i våra liv också. Att det är saker man vill göra. Och så kanske Gud säger så här. Nej, vänta lite med dig. Det ska du inte göra nu. Eller så säger Gud så här. Ja, den grejen ska du göra nu. Därför är det väldigt viktigt att man lyssnar noga på vad Gud vill. Och förstår vad han menar, vad han vill. Och bäst förstår man Guds vilja när man läser i Bibeln. Och när man ber mycket med honom. För då lär man känna honom. Och då förstår man mer och mer. Det är jättebra. Ibland kan det vara svårt att göra. Ibland kan man till och med göra fel. Men det är inte farligt. Det är ju en i Bibeln. Han heter Petrus. Han gjorde fel ibland. En gång sa han att han inte ens kände Jesus. Men då fick han säga förlåt. Så fick han börja om igen. Du har gjort fel ibland, men det är inte farligt. Men är noga och bra att lyssna på Jesus så att vi förstår att vi gör rätt sak i rätt tid. Så, snö, pulka. Ingen snö, ingen pulka. Is, skridskor, ingen is, bada. Ha en bra dag, hej då!